Ja, det är ett av Bob, alltså shit. Jag streamade i 8 timmar snart. Träff! Det ligger runt 5-10 typ. Nice score, nice. Riktigt nice. Som jag ungefär. Jag brukar ha 5-10 pers. Ja, det är rätt nunk. Håll riktigt på mannen. Ibland pikar man på lite fler, men... Ja, jag pikar alltid så fort det är late game, så mycket trixer. Då kan jag få 25-30, så lämna 10 pers och sen dör man till nästa game eller någonting. Så lämnar dem också. Ja. Ja, det, jag fattar inte hur de hittar in just late game, heter det. Det är några inne på Lutek i alla fall. Ja, jag håller tummarna kod. Man förstår ändå viewers på ett sätt också. Tänk dig själv att sitta och kolla på en streamer. Och sen så ska man vänta som nu, som på Litton. Det är ju så... Ja. Nej, men det är ju... Ja, det här är helt galet. Jag fattar ingenting. Men fan vad kul det var i Litton. Men du förtjänar det, mannen. Nej, det här är sjukt. Ja, men grattis. Det här är sjukt. Alltså. Det här är största host jag har fått på Google. Tack så jättemycket. Och sen, vad sa du just tidigare? Du bara typ såhär, fan, vad var det du sa förut? Ja, jag sa det till chatten, men att jag sa det att det går så jävla seriskt med efter tog break. Ja. Så det är jättesvårt att komma tillbaka. Sen så tar det typ en timme, så bara kommer jag ut och bara smack i ditt viewer host. Ja, det där kommer helt galet. Det är från alla möjliga. Ja, det är du, det här är helt sin... Alltså, fan. Jag tror folk kommer komma bakom oss. Ja, sant. Vi vill ta oss till... Men är det så på Twitch att de gärna stannar och tittar vidare, eller? Blås på vem det är. Ja, klart. Jag är ju ganska allmänt sjuk i huvudet, om jag säger så, när jag streamar. Alltså, jag skriker och ragear och allt sådär som man ska göra, liksom. Vissa ligger inte. Nej, jag visste det vad du skrev, Lazy. Sorry, jag är fan dålig på att skriva. Du vet att jag fick... Vissa tors recite oss, vad fan är detta? Jävla nice. Det är chill, mannen. Tackar för suben! Cytros är ändå en stor streamer, så det känns nice att det var en bra streamer. Man behöver ju bra material om vi ska vara två stycken mot. Ja, faktiskt. Om det är en hel skål kommer vi behöva fullt. Jag är gri. Men jag har 700, hur mycket nu? Ska du ha lite? Jag har 800 nu med... Dollis. De kom bakom och syns som jag satt 240. Oh, jag fick min nya glider! Den är skitful. Baller life. Alltså det här är ett FB. Förlåt, det är 29 kvar i min matchbar. Ja, lugnt. It's you. Thank you, bros. Åh! Vadå save and exit? Alltså, är det bra om någonting med skins eller man måste... Ja, jag tror det är med tyvärr, för att... Alltså, spelet börjar lagga när man har för mycket vänner. Vi är med fort, boys! Baby! Jag kan liksom inte lägga till allihopa, tyvärr. Stormen, välkommen! Tack så jättemycket och jag mår bara fint, hur är det själv? Kanske vi kan lösa det, Juleman? Vad fan, vad skulle han? Fan, visste jag att det var någon här. Den som visste det, du. Jaha, ja. Ja, bra fråga. Alltså, det här är helt sjukt. Alltså, jag fick fan nästan hjärtattack. Jag fick fan nästan hjärtinfarkt. Jag förstår det, man. Ja, jag hämtade lite vatten medan han är i BRB. Jag tror han hämtade kaffe. Välkommen. Jag måste fan skriva det, alltså. Tjena lite om. Tjena! Har du testat allt väl, eller? Tjena, man och manum! Allt väl, bror? Får vi se en sån riktigt try-on nu, alltså. Ska han ställa sig hila? Det blir man chattmod. Man är bara trevlig och aktiv och så vidare. Jag behöver dock inga just nu. Är jag rädd?
tror jag hör en till. Tjena Fnurface! Ska ner till Serbien, fan det kan vara nice. Jag vloggar lite. Har du, såg du min vlogg idag? Tjo! Klubbes, jag la upp en idag. Nice. Jag blev skitnöjd alltså, med den faktiskt. Jag trodde jag hade slut på snus, så hittade jag en dos i jackficka. Alltså. Gött! Jag mår bra. Men jag så... Det är 15 kvar. Ja, nice. Ingen fara. Alltså, vad fan ska man lyssna på musik? Säg någon musik. Trap and bass. What? Super love. En polares band. Vad sa du, Torch? Trap and bass. Huh? Trap and bass. Trap and... Kan jag gå, eller? Jag gillar det. Alltså det är ju en playlist som finns på... Det var en vid första vlogg, finns alltså för... Såklart, Julle. Och det var bara på en dag liksom, så jag tänkte att jag får börja så. Jag länkar på Discord. Jag har ingen aning vad du gillar för musik, så att du kanske inte alls gillar det. Ja, jag lyssnar på allt. Ja, ah, nice. Jag länkar det. Jag vill som fan, men... Jag har ingen... Jag har inte Spotify, men jag har... Jaha. Ja, då blir det svårt. Jag har rätt bra grejer. Det är så jäkla kul, Jota, att du vet att någon hostar mig, för jag brukar inte ligga på den här viewen. Helt galet. Och det är jävligt kul att se att 26 utav mig har... Se. Det är helt awesome. Nice, nice, nice. Absolut, Jota. Det är skitgött. Helt otroligt. Helt otroligt. Fruktansvärt kul. Så är det, ja, nej. Alltså grejen är att jag är ju ganska van vid det. Så jag tänker inte på grejen att jag tänkte på det vi gjort. Så är det. Men sen när man hör liksom, man spelar med typ andra streamers. Och man hör dem liksom sitta och snacka med sina viewers. Då tänker man, fan det är ingen som pratar med mig liksom. Så jag menar, det blir inte så. Shit vad kul det ska bli. Ja men va? Det blir helt upp. Amazing. Okej, jag ger upp. Helt amazing. Nej, tackar. Ja, så god. Lipton, har du varit där förut? Fem kvar. Fem kvar, jag har varit inne. Jag ska hälsa från Fals till Jaws och Ports. Hälsa tillbaka. Fals, hälsa tillbaka. Ja, han skrev att han skrev att han var ert största fan och så skrev han kappa efter. Ja. Ja, det stämmer. Jag kan sömme. Yeah. Vad sa du? Att Rajax skulle hosta med 50 pers innan, sa du det? Ja, minst. Han hade ju typ 70 pers. What? Mm. Han blev ju hostad av... Ja, just det. Hon legendary... Känner Isak, jag svarar hela tiden alltså. Någon sånt fett hon. Ja. Alltså, fatta om du fick båda dem. Du har typ haft svenska viewers. Ja, men igen det. Typ 150 har du haft. Fan, vad sjukt det hade varit. Vad trött jag är på den här killen nu. Du kände ju typ att, vad fan är viewers, sa du typ såhär. Och så bara typ två hosts, största hosts liksom. Tack och lov. Nej, men alltså jag måste jobba med uppåt, det är det som är grejen, jag måste jobba med uppåt. Fals, två andra kvar. Ja, det är bra Fals, att du sitter och håller koll. Det är bra Fals. Vad? Musik ute. Hallå? Alltså det har gått 22 minuter sedan Guten hostade mig. 23 nu. Och jag är fortfarande, det känns som... Fan, jag är fortfarande... Det känns som att det var typ en sekund sedan. Ja, det är helt galet, helt galet. Alltså jag skrev... Du, jag skrev till dig på Facebook. Tjena Borg! Nice, Les. Nej, vilken människa. Alltså det var med ju för OP i... Sniper only. Ah, ja, de har ju förstört sniper only med det vapnet egentligen. Ja, det är ett tag, Bob, alltså shit.
Jag har streamat i 8 timmar snart. Träff! Idag! Ja. Men jag ska ta det lugnt från streamingen, tänkte jag. Oh, det är, kolla sista killen bara. Woohoo! Nej, du ska grinda sönder. Boys, ja, jag vann. Jag drog 360 no-score på sista. Nej, vänta du. Nej. Klippa det på dig.